Nu så ska vi få möta barndomsvännerna Peter och Peter. Peter Molin och Peter Nyström från Åmål. De skrev sin första deckare tillsammans redan som 9-åringar. Och sen har de återförenats genom att skriva tillsammans en kriminalserie om FBI-agenten John Adderley. Och det här har jag hört ska vara en huvudperson som vi inte är så vana vid att se i den här genren. Det sista livet är den första delen. Jag ska också nämna att boken tilldelades Crime Time Award för årets deckardebut tidigare i år. Och jag hyllas av både läsare och kritiker, och Peter och Peter finns med oss på länk och samtalar med Louise Alvarsson. Fint, tack. Då säger jag också hej till Peter och Peter, Molin och Nyström. Vad vill ni helst bli kallade, Peter och Peter eller Molin och Nyström? I det här sammanhanget är nog Molin och Nyström lättare, tror jag. Det kan bli lite, man kan blanda ihop er annars. Ja, det är väldigt lätt gjort. Vi pratar ungefär lika också, så det blir svårt. När vi växte upp gick vi i samma klass, så då hade vi ju en Peter till. Det var det tre Petra. Det var det Peter Ny och Peter Mo. Jag tycker nog att Molin och Nyström funkar bäst i det här sammanhanget. Yes. Men välkomna till Karlstad då, säger jag, även om det är via länk. Ja, vi hade gärna velat vara där, att det skulle vara ett annat sätt att leva just nu, men tyvärr är det ju inte så. Nej, men precis. Alltså jag tänker, ni är ju uppväxta i Åmål då och har gått i samma skola tillsammans och så. Hur hamnar den här berättelsen just i Karlstad? Hur kommer det sig att ni valde Karlstad som plats? Det var ju ganska givet för oss. Vi ville ju ha en... Dels är vi uppväxt i Åmål, som du sa, och då är det ju närmsta största staden är ju Karlstad. Så vi vill ha en mellanstor stad i Sverige, då är det ganska givet att vi tog den. Vi grävde där vi står, så att säga. Och sen vill vi också vara ute efter, sen var storyn i boken, krävdes det ett ganska litet samhälle med ganska stora socioekonomiska skillnader, så där, fast de skulle ligga geografiskt ganska tätt, hade varit det ultimata. Och då kände vi direkt Hammarö, Skoghall, hela det här. Så det föll oss, det föll verkligen väl ut där. Det här är ju perfekta stället. Så det var en av anledningarna, samt som vi känner till Karlstad och vi gillar Karlstad. Och att Karlstad inte har någon riktig deckarhjälte. Det tyckte vi att de behövs. Mm. Men har ni någon annan koppling till Karlstad, eller har ni... Jag har faktiskt jobbat där under ett antal månader. Jag var ju journalist tidigare och då jobbade jag på Nya Värmlandstidningen. Mm. Så jag har ju bott i Karlstad. Lägger man ihop det så blir det kanske ett halvår, men det är lite olika stötar på sommarvikariat. Så att, för mig är Karlstad väldigt mycket en sommarstad där man jobbar hårt på dagarna och sen så badar man och dricker en öl sen efter jobbet på Nya Värmlandstidningen när jag var någonstans 2021-22. Så var det för mig. Så det är mycket positiva minnen från Karlstad, måste jag säga. Mm. Okej, vad härligt det lät. Men ja. Kan ni inte berätta, om vi börjar med er bakgrund lite grann, så är ni uppväxta i Åmål då, och ni gick i samma klass, och som Sara också sa här inledningsvis så skrev ni ju redan då och skrev tillsammans. Precis, ja. Vi hade ju en, vi träffades ju några dagar innan vi skulle börja första klass, så flyttade jag till Åmål från Värmlandsbro. Och då innan skolan började så kände våra mammor varann, så att de tuttade ihop oss liksom där, så att nu, lek nu lär känna varann. Och det gjorde vi ganska snabbt och märkte direkt att vi väldigt talande liksom, men första kvällen vi umgicks så stod ju kreativiteten i centrum. Alltså det är verkligen från den första dagen som, jag vet, då byggde vi någon bilbana, och så hade vi byggt klar bilbanan, så ville vi göra den här bilbanan extrem. Det skulle bli en otrolig bilbana. Vi byggde ut på balkongen och liksom, det skulle vara extremt. Så där möttes vi kreativiteten, och sen fortsatte det genom hela lågstadiet och mellanstadiet. Och sen det här tillfället när vi fick börja skriva, våran fröken på mellanstadiet, som var väldigt bra, en bra fröken. Så hon tyckte om kreativa initiativ. Så då tjatade vi till oss att vi skulle få skriva den här berättelsen som vi hade på gång tillsammans. Liksom.
när det var dags för det på svenska lektionen. Och då skickade hon upp oss till kartrummet. Så fick vi sitta där uppe. Och du vet, den blev ju lång. Den blev jätte... Vi hade massa idéer, så liksom, den blev ju skitlång. Vi behövde en sån här ny röd skrivbok, du vet, hur hon såg ut. Och hon lät oss sitta där över lektionen. Vi satt i flera... Medan de andra lärde sig Europas floder, så satt vi där och skrev. Liksom. Men hon lät oss göra det, för hon visste att de där grabbarna sitter där uppe och verkligen jobbar med det här. Så att de sitter inte och lajar. Så att hon var väldigt förstående, fröken. Vad var det ni skrev då då? Då skrev vi en historia om en herr Smith, va? Ja, första meningen är i alla fall telegram till herr Smith. Då tänker jag att det känns lite så här brittiskt och telegram. Jag tror att jag hade läst ganska mycket av Agatha Christie i det här laget. Hon var nog ganska influerad av både Poirot och Miss Marple. Jag misstänker att det var en historia i den stilen. Och det är faktiskt kvar skrivboken. Ja. Den finns ju de facto fysiskt kvar, den här berättelsen. Då. Yes. Vi får väl läsa den så vi kan svara på den frågan nästa gång vi får den. Ja, precis. Mm, ja, ni kanske ska ta upp den tråden. Det lät ju som en bra första mening. Det är ju inte helt lätt att få till dem. Nej, precis. Jag tror den heter Leva med skulden. Det var en ganska tung titel. Ja, Leva med skulden heter han, just det. Nioåringar. Mm. Tungt. Mm. Tungt, ja. Ja, men det låter ganska schysst att sitta och skriva på något sånt istället för de flodar och städer, eller vad det nu var era klasskamrater fick göra. Ja, precis. Och vi lärde oss de där floderna ändå till slut. Så att, och det förstod väl fröken att vi skulle göra. Ni kanske vävde in dem i den där historien på något sätt. Ja, just det. Det var kravet. Tågresan gick genom Europa. Nej, men hon var väldigt fin. Hon var väldigt, väldigt... Hon såg lite större. Hon var ju med oss i 3 år. Hon förstod ganska snabbt att de här killarna kan man inte stoppa. De har fått en idé, så det är bara att låta dem köra det. Liksom. Så hon... hade ganska fria tyglar på oss. Men vilket vi är otroligt tacksamma för idag. Vi träffade henne på nu i juni. Fick vi till en, allt blev inställt. Men då fick vi till en signering här i Åmål. Och då kom hon och, med en bok och ville signera. Det var fantastiskt att få träffa henne. Ja, vad kul. Ja, men det är speciellt när någon lärare sätter sådana spår faktiskt. Men vad hände sen då? Hur har er kontakt fortlöpt? Och när sammanstrålade ni igen? Eller har ni haft kontakter och skrivit ihop sen dess? Nej, efter vi sen dess hade vi mycket hyst för oss under när vi växte upp, och vi skrev revyer och sysslade med komik. Men sen efter gymnasiet var vi väl så trötta på varandra att vi fick ha en liten paus. Så gjorde vi lite olika resor i livet. Men vi umgicks ju fortfarande mycket, även om vi inte bodde i samma stad alltid, och vi jobbar ju inte kreativt tillsammans. Sen blev jag själva avstamp till att ta upp den tråden. Bara att vi båda två i våra liv kom till lite så här stagnation yrkesmässigt, vad man skulle hitta på. Så firade vi midsommar ihop i min familjs sommarhus utanför Säffle. Och så var vi bakfulla utanför parkeringen på Ica på midsommardagen och tyckte att vi måste ju göra någonting med våra liv. Ett sätt att umgås är ju att man liksom spelar golf eller tar en öl eller går en promenad. Det kändes lite tråkigt. Det måste finnas ett annat sätt att umgås även när man är äldre, alltså som är liknande barndomens sätt att leka. Då bestämde vi oss för att då gör vi ett projekt ihop, precis som vi alltid har gjort. Då skriver vi en bok. Och den allra första idén var faktiskt att vi skulle skriva en tv-serie i crime-genren, för vi har alltid älskat crime i alla dess former. Men så inser vi det att alla tv-serier är baserade på böcker, så att vi får skriva en bok istället. Så vi bestämde oss faktiskt att vi skulle göra det där och då. Och det här är ju 8-10 år sedan någonting i den här stilen. Så från där så har vi jobbat oss framåt, haft en refusering bakom oss, brutit ihop, gått vidare, skrivit en ny bok som så småningom då blev Det sista livet. Bara en refusering? Ja, en. Det kanske är bara, men just då kändes det inte som en bara, kan jag säga. Då var det jättetungt. Men var det samma historia eller? Nej, inte alls. Nej. Det var det inte, utan... vi kom så långt så vi fick en litterär agent som representerade boken, och vi trodde att han skulle, och de trodde på den. Men så visade det sig att han inte riktigt höll. Och det som var väldigt bra var att vi fick feedbacken från förlagen, fick vi inte till oss, utan de kom till agenten. Och när en förläggare skriver till en agent så pratar man inte med en känslig konstnär, utan man skriver ju rakt på som det.
Så det var väldigt utförliga mejl om vad de tyckte var bra med berättelsen och vad de tyckte inte höll i den. Så det var väldigt nyttig feedback, så vi använde mycket av den feedbacken. Den insikten i vad som var svagheten med den här refuserade boken. Så bestämde vi oss för att vi kastar den i soptunnan. Vi ser det som ett läroprojekt. Nu lär vi oss hur man gör när man skriver en bok. Vi samarbetar hur man lägger upp detta. Ta med oss det vi har lärt oss och så ger vi det ett nytt försök. Ja, och det, men den här boken som ni inte fick refusera då, Det sista livet då i alla fall, den ser ut så här för tittarna som inte har sett den. Och det står ju så här, en John Adderley-deckare. Så vi förstår ju att det kommer fler, för det är ju den första. Men vem är den här John Adderley eller Fredrik Adamsson? Fredrik Adamsson, eller John Adderley, är ju en FBI-agent som har jobbat i New York många år. Han har en svensk mamma från Karlstad och en afrikansk pappa. Och han växte upp i Sverige, hade sina första 12 år i Sverige, i Karlstad, i Skoghall. Men sen så, och han hade även en bror i Sverige. Men sen när han var 12 år, John var 12 år, så separerade föräldrarna. Och pappan då tog med John till USA. Och bröt kontakten med mamman och brodern. För att det var en fnurra på tråden där. Så John lärde sig att de där två ska vi glömma i Sverige. Så han växte upp med sin pappa. Och utbildade sig till polis. Började på FBI i New York. Och sedan så blev han lite headhuntad för ett infiltrationsuppdrag i Baltimore. Ett FBI-uppdrag där. Så han skulle infiltrera ett nigerianskt drognätverk. Och den här operationen höll han på med något år innan den gick över styr. Och han var tvungen att ta sig ur det här. Han blev avslöjad helt enkelt. Och detta gjorde att han vittnade i rättegång. Men efter rättegången och sätter dit the bad guys. Sen så måste han gå under jorden. Och han sätts in i ett vittnesskyddsprogram. Och då måste han lämna USA. Och då väljer han att komma tillbaka till Sverige. Och att han väljer just Sverige är ju... Han bör ju inte göra det, tycker FBI-höjdarna. För att han har ju kopplingar dit. Så det är jävligt dumt att åka dit. Men det gör han ändå. För att han har sina skäl till att göra det. Så han kommer till Karlstad. Vi släpper ner den här FBI-agenten i värmländska myllan. Och så får han stötas och blötas med värmländska values. Och svenskarna. Så det har varit väldigt, väldigt härligt att skriva det. Att just man kommer som amerikan. Just den krocken som blir mellan det amerikanska och svenska. Och småstad, storstad. Och det är väldigt, kan vara humoristiskt och det är också användbart att beskriva Sverige liksom i en utlännings ögon på något vis. Det har varit väldigt skrivtekniskt väldigt roligt. Har ni även varit i USA och gjort research då eller? Nej, det borde vi kanske ha gjort, men det har vi inte varit. Men det närmaste vi har kommit är att jag bodde 3 månader i Florida, så det var väl en liten bit i alla fall. Jag fick en liten känsla av hur det fungerar där. Hur har det varit med researcharbetet för övrigt då? Har ni haft insyn i polisarbetet eller har ni behövt gjort mycket research och pratat med olika personer? Vi har pratat med alltså den största vi känner varandra så otroligt bra, så att vår 40-åriga vänskap liksom, den är ju, det är den största researchbanken vi har på något sätt, att vi vet vad vi pratar om och vi vet vad vi menar väldigt fort och vi har karaktärer som vi har träffat tillsammans som vi kan utveckla. Men sen så kommer vi, stöter vi på lägen såklart där historien tar oss, så att nu måste vi veta hur lång tid det tar för ett lik att bli genomfruset eller vad det kan vara, och polis. Och då frågar vi folk, vi har lite poliskontakter och vi har även kontakt med en kriminaltekniker som hjälper oss ibland. Nu är det otroligt svårt att göra allt, så vi låter alltid dra man går före. Om det
väger så här, så känner vi att det här logiskt skulle det här vara lite konstigt. Men då låter vi ändå draman gå före i de lägena som vi tycker att vi behöver draman bättre. Så vi researchar det vi behöver helt enkelt. Mm. Men hur har ni hållit igång skrivandet då? Liksom för att när ni är två också, för att få det här flödet och berättandet och idéerna och allting. Hur har det sett ut rent när ni har skrivit tillsammans? Jag är en ganska utvecklad och en ganska tydlig idé om hur vi gör det tillsammans. Det startar med att vi utvecklar ett väldigt tydligt synopsis ihop. En stickbeskrivning brukar vi säga för hur berättelsen ska se ut. Karaktärerna, berättelsen, tematiken, dramaturgin. Sen bryter vi ner detta i kapitel och skriver små sammanfattning av kapitlen. När det är gjort, då kan vi börja skriva. Då har vi också ett system där så att vi redigerar varandras texter. Så vi får ett gemensamt språk i det. Nu har vi lite olika bakgrunder och lite olikheter, vilket är bra. Nyström har ju en bakgrund som skådespelare och regissör och har skrivit ganska mycket drama för scen. Vilket gör att han är väldigt duktig på repliker och duktig på dramaturgi. Och jag har ju en bakgrund som journalist, vilket gör att jag känner att jag har en språklig trygghet som är också bra att ha. Så med egenskaperna ihop gör då att vi får ihop detta, hoppas vi, till en text som känns bra. Nyström förbättrar ofta min dialog och jag förbättrar ofta hans gestaltning, så kan man väl säga. Mm. Intressant, det märks faktiskt i boken. Jag reagerar ju specifikt på de här dialogerna, för det jobbar ni ju ganska mycket med. Så. Ja, men vad intressant, det är en fördel att vara två, eller? När man skriver. Ja, det är en väldigt fördel. En förutsättning tror jag det är för oss. Att vi skulle nog inte kunna, vi behöver varandras skills i det här läget. Och dels tycker vi att det är väldigt mycket, det är mycket roligare att vara två överlag. Vi delar, när någon går ner sig så peppar den andra och vi, händer det något roligt, det går bra, då kan vi fira ihop. De har någon att dela det med. Även det tråkiga när det går trögt. Men har ni för oss är det nynnest. Ja, men det låter härligt, ni har inte hunnit tröttna på varandra ändå. Efter 40 år menar du? Lång vänskap. Nej, jag känner inte det riktigt. Hur känner du? Jag är riktigt trött och vart senaste två dagar. Vill jag säga något bara? Ja, visst det. Ja. Nej, men jag tänker så här att ska man ta frågan allvarligt då, så nej, det är klart att vi inte är tröttna på varandra. Vi känner varandra och kan ju kommunicera väldigt bra om det är någonting som är svårt också. Däremot får vi fundera på att vi också behåller att inte allting vi gör alltid kretsar om kring böcker. Så är det ju. Förut umgicks vi och gjorde andra saker. Nu jobbar vi primärt med boken ihop och sen så gör vi lite saker runt omkring det. Så man får se till att man inte, att vi utvecklar även andra aspekter av våran relation än bara den som arbetskamrater, kan man ju tänka. Mm-hmm. Men, ja. Och det kanske tillför arbetet med skrivandet också då, för att ni liksom stöter och bröter lite vid sidan av. Ja, verkligen. Vi ses ju mer och vi har ju jag tror det är väldigt sällan det går mer än en eller två dagar om vi inte har någon kontakt kring boken. På något sätt, det har vi nästan hela tiden. Och man kan få, jag också följer det här med att vara två. Att om jag är osäker på någonting så jag har skrivit något och jag ville ha en snabb feedback på, är det här åt rätt håll? Väldigt grov skiss, men är det här någonting sånt här vi kan funka, som kan funka? Då skickar jag ju det till Nyström och sen så två timmar senare så har jag en analys av vad han tycker, om det funkar eller inte. Och då har han ju alltid kloka synpunkter på hur vi ska utveckla det eller att det funkar eller att det inte funkar allt. Så vi behöver tänka i den här riktning. Det är en väldigt, väldigt fördel. Mm. Ja, det låter som en ynnest som sagt. Jag blir lite avundsjuk faktiskt. Jag tror att många som skriver kan ju känna sig lite ensamma, så att man kanske ska grabba tag i någon och försöka få någonting gjort på så vis. Men det känns som att det är ganska, är det mer vanligt att det är ett, alltså just deckargenren känns lite mer vanligt att det är två efternamn på omslaget så här. Hur kommer det sig, tror du? Är det just för att det är lite mer komplicerat att väva ihop en deckare, eller har ni någon tanke om det? Nej, det är sant. Det är ofta deckare. Jag tror att det kan ha att göra med att det är en ganska teknisk genre som du är inne på. Det är ju en genre som bygger mycket på att en ganska hård dramaturgi som man måste liksom skapa. Och då är det tror jag en extra full att vara två. Just i konstruerandet av den här intrigen. Mm. Eller hur tänker du, Nyström? Ja, precis.
Jo, det, man har inget alternativ riktigt. Men man bara kan tänka sig om man skulle sitta med det här invecklade pusslet liksom. Och det, mycket av arbetet är ju när vi bollar liksom från idéstadiet liksom, så är det ju samtal, vi pratar helt enkelt, och så säger vi 9 dåliga idéer och så kommer det en bra och så bygger vi från den och sen 9 dåliga idéer igen och så bygger vi från, alltså, det är ju hela tiden vi måste prata, vi måste höra det. Hade jag haft allt det i huvudet hade jag inte fått ordning på det, tror jag måste få ut det, någon lyssnar, någon kommer tillbaka, men det är olika hur folk fungerar, men för mig är det så i alla fall. Ja, jag är väldigt imponerad om någon kan skriva en bok själv. Ja, det är imponerande. Mm. Ja, de kanske får fler refuseringar då. Men hörni, ert skrivande verkar ju varit framgångsrikt i alla fall. För ni, som också Sara nämnde i presentationen, så fick ni ju årets deckardebutpris på Crime Time Awards på bokmässan. Och sen så fick vi reda på här ganska nyligen att ni var nominerade till en gyllene kofot, va, som Svenska Deckarakademin ger ut, som också årets bästa svenska deckare. Plus att ni har fått ett deckardebutpris i Holland, visst stämmer det? Mm. Det stämmer. En bronsfladdermus fick vi där. Jaha. För årets debutdeckare, ja. Mm. Ja, grattis till det i alla fall. Ja. Ja, tack så jättemycket. Men hur känns det då? Hade ni, alltså det hade ni inte kunnat ana förstås kanske, men nu så här i efterhand. Nej, det känns ju väldigt, nej, det känns ju helt överväldigande liksom. Det hade vi aldrig kunnat tro att det skulle bli mottaget så bra. Så det är bara fantastiskt roligt. Och Holland var ju roligt, det var ju första utlandet som den släpptes i, och det var också väldigt härligt erkännande att folk även utomlands kunde ta till sig den liksom på så vis. Så det är alltigenom underbart. Är det något mer som jag har missat som ni är nominerade till eller som ni har fått något pris för? Eller? Nej, det är väl de tre. Nu väntar vi på någon prisutdelning här 22, tror jag. Mm. Mm. Det är tillkännages då, eller? Ja, jag tror det. Mm. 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 Ja, men det får vi inte missa då. Lycka till med kofoten där då. Mm, det behöver vi. Men vi ska ju inte avslöja hur boken slutar på något vis. Men det lockar ju ändå till någon slags fortsättning. Så det räknar vi ju med. Håller ni på med den nu eller? Ja, det gör vi verkligen. Vi är i slutarbetet med att komma i mål med bok nummer 2. Så vi är långt gångna där och i en redigeringsprocess nu med förlaget. Vi försöker vässa de sista detaljerna så att det ska bli sitta som en smäck så småningom. Då är ju vår ambition såklart. Den boken kommer komma ut i april, tidigt april nästa år. Så att då kommer den andra boken om John Adderley i Karlstad. Vad sa du, i Karlstad? Ja, han utspelar sig givetvis fortsatt i Karlstad. Ja, okej. Okay. Mm. Spännande. Han försöker komma därifrån, men han lyckas inte riktigt. Han gör inte det? Nej, okej. Okay. Mm, nej, spännande. Vi får se då. Sen så tänker jag också, det sista ordet i boken, erat avslut, där skriver ni förlåt. Till Karlstad och Hammaröborna, ja. Precis. Ja. Alltså, varför gör ni det? Och har ni fått några kommentarer på det? Varför vi gör det är ju för att vi vet att det var det vi pratade om förut, att ibland låter vi draman gå före. Vi vet att det inte har luktat sulfat från bruket på många år. Men det är en sån fantastisk bild, det här sulfatet att ha liksom i historien. Det förstärker det här lite, ja, stämningen i boken där med Johns mamma och broder. Så då har vi varit det bara för att det sitter så bra. Då har vi varit det. Och även sådana saker, vi behöver ändra interiörer, vi behöver ändra. Så vi vill egentligen bara safea och säga vi vet, vi har varit där, vi vet, det här stämmer inte riktigt. Vi vill ha ryggen fri helt enkelt. Men så vi, ofta gör vi så att vi har, om någon scen utspelar sig på till exempel en tatuerarsalong eller studio, så väljer vi en adress där det ligger en tatuerarstudio, fast den heter inte så och det ser inte ut så inuti.
Polishuset ligger på Infanterigatan i våran bok, fast ser inte alls ut så inuti. Så att exteriören stämmer ofta, men inte interiören. Vi förstår att allt inte är helt sanning i boken, men jättekul att få prata med er och välkomna till Karlstad när corona är över. Ja, ha det så himla bra och tack för det här samtalet, Peter och Peter, Molin och Nyström. Tack så mycket.